Jag befinner mig i Bryssel, precis utanför EU-parlamentet, där den 10:e upplagan av forskningsrapporten gällande alkoholens påverkan på samhället har lanserats. Den här gången Alcohol and the Brain. 6 stycken av de ledande forskarna inom området har plockat fram den här, och vi har träffat våran egna personal här i Bryssel som har jobbat med den här lanseringen. Jag är IOGT-NTOs ögon och öron på det som händer i EU-politiken, och är samtidigt vår förlängda arm när det gäller att interagera med våra politiska representanter, våra hälsoattachéer och andra civilsamhällsorganisationer i vårt påverkansarbete här när det gäller alkoholpolitik. Varför har ni valt att lansera den här rapporten i Bryssel? Ja, jag skulle säga att överhuvudtaget alkohol och helst folkhälsofrågor, det är en jätteviktig fråga i vilket medlemsland som helst. Men här är vi 27 medlemsländer som samarbetar, och det är klart att vi måste ta den här platsen. Det är också att ta plats politiskt och visa hur viktig och relevant man är. Så att jag är jätteglad att få hosta, eller stå värd för det här, den här lanseringen. Hello everyone, both in the room and online, on screen. Den rapporten som vi släpper nu heter Alkohol och hjärnan och har tagits fram av en internationell forskargrupp tillsammans med IOGT och våra samarbetspartners. Den här rapporten är den 10:e i ordningen, och för att fira det här 10-årsjubileumet så kommer vi slå på den stora trumman och dels lansera i riksdagen men också nu i EU-parlamentet för första gången. Thanks for this opportunity to present our report. But this is a joint effort. We're 6 researchers that convene 1 week in August every year and do a literature review of some alcohol-related topic. And this has been going on for 10 years. So we've assembled a series of publications: alcohol and cancer, alcohol and violence, alcohol and the young, etc. And my observation is that somehow the brain is the common denominator to all those, which perhaps will come clear in my presentation today. Vad skulle du vilja lyfta lite extra från den här rapporten du tycker är viktigt? Ja, vi går igenom olika faser i livet där alkohol spelar olika roll. En negativ roll tyvärr genomgående. Kanske den mest dramatiska effekten är under fosterstadiet, där fostrets hjärna tål ju ingen alkohol, och man får grava skador av ganska måttlig konsumtion av alkohol då. Och det är ju livslånga effekter som man ser då. We often talk about cocaine, MDMA and those kind of policies because we think drugs are really a bad thing. Maybe I agree with that, but in fact I think the harm related to alcohol in terms of morbidity and mortality is much higher. So I think it's very good that this is on the agenda, even though it's not a really popular message maybe to many people because they're so used to drinking alcohol, it's everywhere. Personally, I think that it's specifically relevant to look at young people, adolescents, young adults, because alcohol use can really impact on the developing brain and affect mental health in these adolescents more even so than in adults. So I would argue to pay attention to reduce alcohol consumption in that specific target group. Ja, nu står jag här med Bryssels egna befolkning, framtiden, ungdomarna som ska få mer information om det här. And we continue in English. So, what do you think about the brain and alcohol? Well, that's maybe the... How does it affect the brain? In which ways? It's very bad for the brain because it can reduce the brain development. Reduce the concentration and Vi har valt att lyfta psykisk ohälsa i år eftersom att det är ett ämne som engagerar. Det här är ju ett ämne som allra mest berör unga människor. Stort folkhälsoproblem både i Sverige och i andra EU-länder. Och där vi nu genom rapporten kan visa att det finns en tydlig koppling mellan alkohol och de här problemen. Och det finns politik som kan spela en stor roll. And this is the disturbing
message then, that the more you drink during the life course, the less brain you will have when you get old. Thank you, Chairman. That's my contribution. One other thing I would say is, of course, we should all read the report, but there is a very, very interesting executive summary that you can download and read on the IOGT-NTO website. This event was really groundbreaking because it brought together unusual suspects. I mean, to have the European Brain Council really partnering with IOGT-NTO to really promote this event is very, very important. Also, within the audience, there was a lot of, not only the public health community, but members of the public, MEPs, they really need to know. So this event was really brilliant from that perspective. And I'd like to thank the organizers and IOGT-NTO. For the work and for the collaboration with EBC. It's a really great demonstration of the need for collective effort and the need to work as a community in order to leverage those messages. You can make bad decisions. Yeah. If you have too much alcohol in your blood. Ja, ni hör själva, det är därför vi lanserar den här rapporten. Ungdomarna här i Bryssel har koll på läget. Vi avslutar med de orden härifrån och säger tack och hej för denna gång. Vi ses. Hej, hej! Thank you, thank you. Hello, Sweden! Sorry, my bad.